Som byter kant. John Quenneville. Zachrisson. Han ser oss då framför målburen. Testar utifrån Göran. John Quenneville. Trots hård press. Quenneville hittar ingen reva i Växjöboxen i första läget. Här har Quenneville tar skäret fram. Har ett fint skott. Får nätkänning. 16 missar skottet. Här borta finns möjligheten för en kvittering! Och där kommer den! John Quenneville! Han gör det där starkt, vinner löspucken för Elvenäs. Bischel igen. Här finns Ahnelöv. Ahnelöv för Quenneville! Ytterligare Quenneville-möjlighet, andra på kort tid. Kommer Leksand igen. Quenneville. Och det där är ett fast avslut och där kommer ledningsmålet. Leksand gör 1-0 i noll. Här inne länge. Zachrisson. Quenneville och ytterligare ett vast avslut av Quenneville. Och i hans. Rin som slarvar, öppnar möjligheten. Och Johansson är där igen när Quenneville får chansen. Och sitter kanske troligen och fortfarande funderar på hur Rivik var sig åt. Här är Ahnelöv och här är Quenneville. Det är ingenting, men chanser att bara sätta sig ner. Kemper över på andra sidan för John Quenneville som skjuter. 2-1 Leksand, in och berätt överläge. Mål för andra matchen i rad för en omdiskutit. Quenneville, Rivik, Kemper på den vänstra sidan nu. Det kommer avslutet. Turen går bort. Det är kvitterat. Lukas Elvenäs. Vilken debut i Leksands tröja. Läge. Dicko behöver inte ingripa. Mycket bra ingripande av Joel Quenneville. Bra rörelse på blå linjen. Quenneville där. Då håller Fredrik Dicko den pucken. Oj, vad intensiv händer. Inget pulver i buggarna. Zachrisson spelar in och där kommer nu kvitteringen. John Quenneville. Zachrisson släpper den där. Det blir Jon Knuts istället. Knuts tar hjälp av back. Alsing går via Quenneville. Quenneville lägger ner den och den andra period. Tre mål hittills, två för Leksand, ett för Frölunda och det är två lika på resultattavlan. Här kommer ett friläge för Quenneville. Dicko får vara med. Dicko bröstar iväg den där. Rosselli får inte bort den. Keito in i mitten. Avslut och retur kommer och Dicko är nästan överspelad. Lindholm igen. Keito. Quenneville vill ha passningen. Får det också tillbaka för Keito. Keito! Och där är det reducerat! Kemper i den vänstra cirkeln. Här Kemper för Roma. Roma, Quenneville vill ha den. Quenneville skjuter på täckande spelare och returen utanför Zachrisson. Kemper. 25 sekunder kvar i nummer 1. Hittar Ahnelöv. Ahnelöv för avslutet. Knuts vinner Leksand alla lösa puckar. Bischel inspelstyrning. Är det Zachrisson?